kyckling i vår familj och försöker hitta nya sätt att tillaga den på. Detta är ett mycket enkelt vardagsrecept där kycklingen får bräsera på svag värme och blir mer kokt än stekt. Tomat och paprika i såsen gör det härligt sött och syrligt på samma gång. Till den färdiga rätten så kan man servera pasta, fullkornsbulgur, fullkornsris eller prova några matgryn, till exempel mathavre med lite ost i. En gurksallad och kanske också lite riven skållad vitkål passar fint till. Till det här så behöver vi cirka 600 gram ben- och skinnfria kycklingbitar, gärna lårfilé, en stor hackad gul lök, en hackad vitlöksklyfta, två röda paprikor, en burk hela tomater, en halv tesked kummin, en och en halv tesked malen paprika, två matskedar neutral olja som raps- eller majsolja, salt och peppar. Skär kycklingen i mindre bitar, cirka 2x2 cm stora. Hacka paprikorna i små tärningar och även tomaterna ur burken. Spara tomatspadet. Fräs den hackade löken i oljan tills den har blivit genomskinlig men inte bränd. Det tar lite längre tid än man tror. Tillsätt vitlöken, salt och peppar och rör runt. Strö över den malda paprikan och rör runt. Det får inte bränna vid, så håll värmen ganska lågt. Häll på cirka 1 dl vatten och koka upp. Lägg i kycklingen och kumminfröna. Rör runt och koka upp. Nu gäller det att behålla lite vätska i botten hela tiden, men vätskan ska inte täcka kycklingen. Lägg i paprika och tomathacket. Koka upp och låt småputtra under lock. Späd med tomatspadet allt eftersom om det behövs och senare med ytterligare vatten om det behövs. Rör runt med jämna mellanrum och kontrollera att det är lite vätska kvar i botten. Efter cirka 30 minuter så är kycklinggrytan klar.